I Sverige simmar det 50 olika sötvattensarter. Ett par av dem är helt omöjliga att fånga med krok. Vissa är extremt sällsynta, medan andra finns i nästintill varje vattendrag. Mina damer och herrar, vi är glada att presentera den första säsongen av 24-timmarsfighten. Under ett dygn kommer 2 lag att tävla emot varandra i ett försök att fånga så många olika arter som möjligt. 2018 gjorde Tobias Ekvall och Niklas Edström en video där de lyckades fånga 8 olika arter på 24 timmar. Året därpå tog de även med sig Edvin Johansson och lyckades öka antalet arter till 10. Den här gången blir det en helt ny nivå. Båda lagen har testfiskat och sökt information och planerat allt vad de kan i över 1 år för att se till att det blir de som tar hem den första ärofyllda 24-timmarsfighten. Lagen får åka vart de vill i hela Sverige, men de får bara fiska i sötvatten. Båda lagen kommer att utgå från samma ställe, den gamla trästaden Eksjö. Från att klockan börjar ticka har de 2 timmar på sig att ta sig till sin fiskeplats och fisket kommer att påbörjas klockan 12. Det finns ingen minimilängd på fiskarna, alla arter i alla storlekar räknas. Att kunna bemästra allting från tungt gäddfiske till att fiska elritsa med en storlek 22-krok kräver helt olika kunskaper än om man bara specialiserar sig på att fånga en art. Var 8:e timme ska lagen ringa och rapportera till varandra hur många arter de har lyckats få, och den som ligger under vid periodens slut kommer att få göra tidskrävande straff. Men i grund och botten så är det här en väldigt enkel tävling. Den som har flest arter efter 24 timmar kommer att koras till vinnare. Och innan vi börjar, se till att trycka på gilla-knappen och kommentera hur många arter du tror att det kommer krävas för att ta hem denna tävling. Vi kan inte vänta på att se vad den första säsongen har att erbjuda. Låt oss sätta igång 24-timmarsfighten. Det är dags att presentera lagen som nu står samlade vid sjön Hundsnäsen, mitt i den lilla trästaden Eksjö. Första par ut är Edvin Johansson och Sara Fingal. De 2 har fiskat tillsammans många gånger tidigare. Edvin känner ni igen från Team Galant. Edvin har fördelen av att känna till de lokala vattnen och han har dessutom erfarenheter från att tävlingsfiskat sedan barnsben. Han har vunnit både SM i pimpel och SM i meter. Sara Fingal har rest runt och fiskat i flera olika länder tillsammans med några av de bästa sportfiskarna i Europa. Låt oss se vad de här 2 har att säga till om i tävlingen. Tjena allihopa, vi är Team Brax. Jag är Edvin och jag har med mig Sara här och vi kommer krossa den här tävlingen alltså. Vi är så galet förberedda. Alltså vet ni vad, hela den här natten jag drömde om fiske, så jag tror att ni kommer få se en massa roliga arter idag. När jag var yngre, då tävlingsmetade jag mycket och då fiskar man många olika arter. Och jag har även tävlingspimplat och då kan man också få många olika arter. Så att jag är liksom så här lite veteran när det gäller till olika arter. Så jag har värsta masterplanen här som jag och Sara ska genomföra. Så nu är jag riktigt taggad på att starta igång det här. Andra laget ut är Tobias Ekvall, som ni också känner igen från Team Galant, och Hörsel-August Lägervik. Tobias är en erfaren tävlingsfiskare som har vunnit Sander Pro i lag tillsammans med Dustin Schöne, vunnit YouTube Predator Cup samt vunnit SM i mete, både individuellt och i lag flera gånger. August är akademiker och är väldigt intresserad av fiske, samt utbildad i ekologi och biologi. Med andra ord är han expert på hur fiskar beter sig och vart de finns. Tillsammans utgör de det bästa av 2 världar. Vi är teamet, jag och August, Hörsel-August. Och jag kan säga så här, det här kommer inte bli kul för Edvin och Sara, för vi har en sån bra plan, August. Ja, den är helt sjuk alltså. Jag kan bara säga så här, jag hade grisfeber, den satte in redan igår kväll. Och sen dess har jag haft grisfeber fram till nu. Jag har drömt om fiskar, jag har skickat koordinater till Tobbe om spännande arter. Jag vet inte var det här kommer sluta. Precis som Edvin så har jag tävlingsmetat och tävlingspimplat mycket när jag var yngre. Och det har gjort att jag var väldigt bra på många olika arter. Dessutom, sedan 2018 så har jag varit med i specimentävlingar där man ska fånga stora fiskar av många olika arter. Så där känner jag att genom den tävlingen så har jag fått många bra tips från andra som har varit med och deltagit. Så jag känner mig ganska säker på min Augustplan här. Och jag har ju läst en kurs i fiskekologi på universitet här. Så jag har ju verkligen laddat upp ett halvår innan för det här. Och sen är jag bonde med. Nu har lagen 2 timmar på sig att förbereda de sista detaljerna, ta sig till platsen och göra sig redo.
Klockan 12.00 går startskottet och fisket kan börja. Är alla redo nu att fånga massa olika insjöarter? Ja! Då tycker jag att vi springer till bilarna och sen så får man börja åka till platsen. Sen börjar vi fiska om exakt 2 timmar. Nu kör vi! Spring då! Spring för fan! Nu är vi igång här och vi är inte igång med fisket än, men vi är igång med att åka och hämta båten här. För jag och Sara, vi kommer börja med lite båtfiske. Tobbe och August, de stack iväg utan båt, så jag vet inte riktigt vad de har i kikan. Vad tror du? Alltså jag undrar verkligen vad de ska göra nu. De har varit väldigt hemlighetsfulla, men det kommer bli spännande att se vad de har för sig faktiskt. Men som sagt, vi kommer börja från båt och det är väl ungefär 1 timme kvar tills man får börja fiska. Ja. Så vi fixar och förbereder lite, så... Sen har vi ungefär typ en halvtimme att åka, så att ja, vi åker och packar in sista grejerna och sen sticker vi. Ja, låter bra. Nu är vi på väg till första arten och det är så att den här arten, vi kommer förlora mycket tid på den. Det är faktiskt inte en art utan det är 3 stycken olika arter vi kan fånga. Och det är lax, öring och röding. Och vi ska ut på Vättern och trolla. Om vi inte får någonting så har vi ödslat mycket tid. Men om vi får in de arterna eller bara 1 eller 2 så tror jag att vi har bra chans. För jag tror inte att det andra laget, Edvin och Sara, kommer fånga eller kommer fiska de arterna. Så kan vi få in dem så kommer det vara superbra och därför tycker vi det är värt att ösa den här extra tiden. Det gäller ju att vara lite smart när man kör sån här 24 timmars challenge. Så nu har vi åkt till en å här där vi ska meta ikväll. För meta är väldigt bra när man ska fiska olika arter. För när man metar så kan man få väldigt många arter. Vad fan? Öppna då! Går inte! Det blir ingen fiske! Så nu har vi förberett lite mäsk här. Så vi ska mäska i den här ån här innan vi börjar att spinnfiska. För vi ska faktiskt börja att spinnfiska. Men innan vi gör det så ska vi kasta i sån här fiskmat. Så vi kommer locka in fisken till kvällens mete. Så när vi har spinnfiskat sen, då är fisken redan på plats. Då är det bara att åka hit och meta. Vi ska gå typ 100 meter in här i skogen nu till stället där vi ska ha vårt metecamp sen till kvällen. Nu är vi framme vid metespotten här och det här ser lovande ut. Alltså det bara hoppar. Jag tror att det är löja eller mört som hoppar i ytan här bak i ån innan vi ens har mäskat i någonting. Ja, det är helt sjukt. Ja, det kan inte bli bättre. Nej. Så nu ska vi ta och blanda i ordning vår mäskblandning här, special 24 timmars blandningen och kasta i mäskbollarna så de får ligga och verka där. Nej. Hjärtligt välkomna ska ni vara till vårt första ställe, och det är Hästholmen här vid Vättern, stora sjön Vättern, näst största sjön i Sverige. Och det blåser ganska mycket så vi vet inte hur det här kommer gå. Men vi har i alla fall sluppit att rampa båten för det är redan löst. Nu har vi riktigt tänkt till här. För att vi ska spara tid så har vi tagit hjälp av trolling.se, alltså Rade Brochik som var ute och trollade med tidigare. Och sen är det också så bra för att vi börjar klockan 12, så då kommer vi lägga ut alla sakerna innan klockan 12 och sen så när startskottet går så fiskar vi redan. Så alltså, jag tror detta kommer bli så himla bra. Hallå, hallå! Nu då August börjar äventyret. Ja, nu börjar det. Tjena Rade! Ja, morgon. God morgon, god morgon. Blir det någon röding idag? Självklart, inga problem. Tjena! August. Välkommen. Åker vi ut på en gång eller? Ja, vi kör. Ja. Ingen tid att förlora. Kolla vilken stor mäskpåse jag har med mig här. 2,5 kilo mäsk som vi ska blanda till. Och sen har jag såklart majskorn. Det måste man ha i mäsk för det älskar fisken. Tiden börjar faktiskt rinna ut nu, Sara. Vi trodde att vi hade så himla gott om tid, men det går fort nu så vi måste skynda på lite här. Knäpper vi majsen här och som Tobbe hade sagt så häller man såklart i den här majssaften i mäsket här för det ger lukt. Kolla vad gött, alltså det här kommer locka till sig så många fiskarter, typ mört, brax, sarv, sutare, löja som redan är här, färna kanske. Ja, det här kommer verkligen ge oss framgång i den här tävlingen, Sara. Jag har hört dock att man inte får ta för mycket vatten för då kan de bli svåra att kasta sen. Det går inte, då går de sönder bara. Ja. Nu har jag fått upp bra konsistens här till bollarna. Så gör man typ apelsinstora bollar så här. Jag tror vi börjar med att kasta ut så här 7 stycken kanske på mäskplatsen här. Sen sparar vi lite mäsk till kvällen också, så när vi kommer hit så fortsätter vi slänga i lite. Kör vi, Sara? Och så då fisken blir asrädda. Hoppade de? Ja, de hoppade. Då har vi avklarat mäskningen här. Då ska vi gå tillbaka till bilen
åka till en sjö som hänger ihop med den här ån. Alltså det är samma vattensystem. Vi har verkligen satsat på att inte resa mycket, utan vi ska fiska upp de flesta arterna i ett litet område här, så vi får så mycket fisketid som möjligt. Lagen har valt helt olika taktik. Edvin och Sara tänker fiska i ett litet område för att maximera fisketiden. Medan Tobias och August har planerat att spendera flera timmar i bilen. Nu när vi är på båten och allting så känns det riktigt bra. Vi kommer rigga upp så att vi får en röding först, och sen när vi väl har fått den så kommer jag byta mycket drag och rigga upp för öring och lax. Vad gör du, August? Jag måste ju föreviga den här stunden. Få hänga med ut på trollingtur på Vättern. Det är ju en dröm för en bonde alltså. Du får inte lägga ut så Edvin ser. Nej, jag kom på det först. Jag tänkte lagt ut på Instagram först och sen bara... Nej, just det. Det kan jag inte göra. Avslöja hela grejen. Eller så kanske han blir lite stressad då. Så det kanske är bra. Men nej, vi håller på det. Nu har vi då kommit till den här sjön som ligger ungefär 1 kilometer från där vi mäskade. Och nu så ska vi lägga i båten fort och sen ska vi försöka här att spinnfiska för gädda, abborre och gös i samma sjö då. Vilket kan bli en utmaning, men vi hoppas på att det ska funka. Jag har ju då trollat med rader innan, men August, har du trollat någon gång? Nej? Alltså bara lite bonnatrollning hemma på sjön. Du vet sådär, man slänger efter spöna. Då är det så här att jag guidar ju mest på Vättern, och här fiskar vi med 10 spön. Vi fiskar efter röding, öring och lax. Sen kommer jag guida dig under drillningen hur du ska göra. För de flesta av mina kunder har ju ingen aning hur man drillar, hur man fiskar. Så de får ju väldigt mycket hjälp. En sista fråga bara. Vad är det för drag vi kör med? Idag kör vi lite apex och skedar. Ja. Vi har riggat upp lite mer skedar just för lax och öring eftersom vi vill fånga alla 3 arterna. Är du taggad för den första fisken? Ja, jag är så taggad. Jag vill bara... spännande alltså. Så roligt. Är inte du det, Tobbe? Jag är jättetaggad. Ja, det är härligt. Vi kör nu. Vi bara hoppas på det bästa. Nu är vi framme vid första spotten här, och det är vid en risvase som ligger ute i den här sjön. Och en risvase är väldigt bra för de drar till sig massor med småfisk. Och är småfisken där, då är såklart gädda, abborre och gös där. Så har vi lite flyt nu så plockar vi gädda, abborre och gös på någon timme. Sen är det bara att åka och meta. Vad gör du där bak, Sara? Jag försöker hitta något att fiska med. Du har ju så sjukt många heta färger så jag vet faktiskt inte vilken jag ska börja med. Men den här ser ju ganska skrikig och färgglad ut, så jag tror nog att det blir den. Det är till och med du som har gjort den i Fotofish. Är det här min? Ja. Är det säker? Ja, det är säkert. Oj jäklar, det var därför jag tyckte om den då. Då får vi ta den. Ja, sjukt, då tar jag den. Jag kör också med Flatnose Mini, ett bra allround-bete om man ska ha både gädda, abborre och gös. Mina damer och herrar, klockan har officiellt blivit 12.00 och lagen får börja fiska. Nu är klockan 12.00. Vi har inte fått någon fisk än, men från och med nu så räknas det fiskarna. Så nu vill jag drilla snabbt här så vi kan komma vidare till nästa art. Nu är bromsen i botten och nu kör vi. Då kastar vi mot risvasen. Är ni beredda nu alltså? Kom igen nu, alltså tänk om inte den här planen levererar, Sara, vad gör vi då? Så, nej men det måste göra det. Ja, alltså gädda och borre, det kommer vi ta nu. Ja. Det är gösen som är lite klurig, men vi får hoppas. Man känner hela kroppen hur man vill att det ska hugga. Ja, det är nu om någon gång liksom. Det är nu det gäller. Alltid speciellt när det är tävling. Japp. Fisk! Ta det lugnt, veva inte om man... Kan ta lina? Ja. Men är det ingen fästare på eller? Alltså det... Ja, spärren är väldigt lågt satt för att ja. det ska inte rycka sönder hunden. Så nu är det så här, när han lugnar ner sig efter en stund, låt han gå en stund. Ja. Då gör du så, då sätter du tummen på och sen drar du upp. Ja, kan du? Så. Precis, perfekt. August, vi måste ha den! Vi måste här nu! Allt hänger på mig nu här. Ja du, det känns. Alltså jag har ju inga referenser. Dra åt sidan och djup, så det är en bättre bit. Ja, det känns hyfsat bra i alla fall, det kan jag säga. Jag tar det lugnt nu för jag känner att man vill ju... Vi måste ha in den, August. Ja. Ja, det här är spännande. Vilken start! Vi har fiskat i 15 minuter. Jajamän. 15 minuter in på 24 timmars challenge. Undrar vad Edvin kommer säga när han tittar på det här. Där kommer han. Strax redo här. Du måste vänster. Där ja. Åh, det är en fin rörningssving i helvete. Ja! August! Ja! Åh jävlar! Vilken grann fisk, kolla! Oj! August! Den där är asfin ju! 15
minuter med Rade och han levererar en röding här får vi ändå säga. Det är grymt alltså och vi fick in den. Titta här på den nu ska ni få se. Vilken grann fisk. Den är approved. Vår första art och det är en jättefin röding. Och det är min första röding någonsin. Hur sjukt är inte det? 66 centimeter lång är den. Första arten i tävlingen är fångad och godkänd. Vem hade trott att det skulle vara en röding? Dessutom en riktigt fin en. Vågad plan av Tobias och August. Bara för att det där var min första röding och att jag så gärna vill prova att äta röding så ska jag faktiskt ta hem den här fisken. Och steka den och äta den tillsammans med min fru hemma. Röding finns det ju gott om i sjön, så ska man ha en matfisk med sig hem så föredrar jag att de är röding. Öring är ju däremot självlekande, så jag föredrar att släppa all öring så de kan leka vidare, att vi får ett bättre fiske i Vättern. Ja, man kan inte säga till 100%, men vi var väldigt säkra på att vi skulle få en röding här när vi trollade med Rade. Men nu kommer det svåra, och det är att få en lax och en öring. Det är inte säkert och vi tror inte att vi ska lägga för mycket tid på det heller. Så vi kan fiska typ en och en halv timme till och sen kör vi vidare till nästa art om vi inte fått någonting. Och just nu så har Rade tacklat om spöna. Rödingen går lite djupare, medan man vill ha lax, löring som man fiskar lite grundare. Så nu har vi fiskat alla spöna väldigt ytligt och vi hoppas att det smäller snart på en fisk. Så vi kan få en till art och slå Edvin och Sara. Min jigg bara lyser där nere, så här lyser upp så gösarna bara kommer och ska hugga på den rackaren. Fastnar. Nej, jag hade släppt det, jag körde motor samtidigt. Det bara högg på alltså. Nej, fastnade. Och vad det är, alltså, det kändes som en borre faktiskt. Det bara sådana, fisk. Ska jag ta hov eller? Ja, jag vet inte. Det är en abborre tror jag, är rätt stor. Jag vet inte, det kan vara gädda med, det kan vara mött, kan vara allt. Det är gädda. Det är nummer 1 för tävlingen. Nej! Yes! Äntligen första arten landad. Vi har fastnat mycket och haft lite småstrul här i början, men nu äntligen kom en liten gädda här och högg. Första arten blev gädda. En gädda liksom. Det blev första. Så himla gött. En art check. Nu ska vi gå vidare på abborre och gösen här. Så sticker vi från den här sjön, va? Ja, verkligen. Det gör vi. Men det är lättare sagt än gjort. Men en pike i alla fall. Vad roligt. Snyggt. Yes, släpper vi den och kör vidare. Vi måste få loss mig först. Hej då. Vi ska få loss dig med, du sitter i botten. Det är mycket rötter och stenar här. Ja. Det är sånt man får ta när man ska köra 24 timmar alltså. Nu var det ju värt i alla fall. Nu var det värt det. Ja. En art i båten. Yes. Nu har vi tagit en gädda och då tänker vi att alltså sajsa ner lite till den här bruten som är en liten jigg för att få abborre då. För vi tror ju att abborre står här också. Så den här lilla typ 7,5 cm lilla bruten kommer ju ge en abborre nu. Jajamän. Hoppas det. Fan vad bra att du hade med dig så många. Vänta, jag har fisk tror jag. Jag har fisk! En gädda! Jag som sa att jag skulle sajsa ner bruten och ta en abborre, men gäddorna vill ha den här också. En gädda till! Typ i samma size som innan. Jag trodde att jag fastnade ju, men ja. En dubbelart till att börja med. Ja. Den får inte ens komma upp i båten, den tar vi av i vattnet. Den är inte värd någonting här. Så! Bra Snyggt. Sara, första fisken. Snyggt, ja. Nu vill vi ha borre. Borre, kom igen nu. Ja, oj. En till! Är du gäddfisk? Vi måste sitta på en ännu mindre rigg, eller vad händer? Den här får inte heller komma in i båten. Nej, satan. Det är bara att kroka av, vet du. Jo. Jag har fisk igen. Skämtar du? Nej. Kastet efter! Men alltså, du hinner inte ens börja fiska förrän de bara kommer. Samma lilla size på gäddor. Vad ska vi göra? 3 gäddor nu. Nej, det här funkar inte. Ändå satte du på en brute ju. Ja, för att minska ner liksom. Lagen har fiskat i 1 timme och 34 minuter och 2 olika arter är fångade. Gädda och röding. Det är jämnt mellan dem, men tiden som Team Mört har satt åt sidan för trolling börjar nu ta slut. Nu har vi suttit här i ungefär 1 timme och inte fått, det har inte hänt någonting. Så det är lite gambling nu. Hur länge ska vi fortsätta innan vi ger upp? Men det hade suttit så fint med en lax eller öring. Det är bara, man vet ju hur fiskar är, ibland så hugger det bara inte. Så hur mycket tid är det värt att lägga på detta? Men vi känner ändå en lite till kommer vi sitta här och nöta på. Jäklar vad det började blåsa. Fisk! Abborre!
Jag tar... Bra Sara! Yes! Ja! Snyggt! Det kommer ingenstans. Fin ju! Art nummer 2, abborre. Yes! Nu steppar vi upp här. 2 arter och bara kom och small på under båten. Bara fattade ingenting och bara drog så här. Nu är vi asglada. Nice Sara, nu har vi plockat de här. Nu är det bara gösen kvar. Släpper vi den här. Nice. Check på borren. Och nu är vi inne i en grund, jätteliten vik här. Så att vi får åka ut på lite djupare vatten tror jag för att ta gösen. Bara ett hugg på 1 timme och 49 minuter för Tobias och August. Men som en blixt från klar himmel hugger en enorm fisk på över 80 meters djup. Nu har jag fått på något stort. Den ytan. Det är nog lax. Är det vita? Då är det lax. Det är den vita. Där är han! Drilla in den! Drilla på! Jag kan inte, bara ta lina. Ja, men låt han ta linan då. Han måste hamna bakom båten. Grejen är så här, Tobbe, du är helt åt sidan. Jag kan inte svänga mot land. Du är nervös, August. Ja, jag förstår det. Jag är också nervös. Det här behöver vi. Där, jävlar! Får du den? Ja. Oj! Vad hände Tobbe? Det är bara plaska ytan. Vad har vi fått på raden? Det här är en stor fisk alltså. Den är Det här är en stor fisk. Vad håller du på med Tobbe? Den är astung. Jävlar alltså, det är ju tvärnit alltså. Nu åker vi med vind. Jag har slagit av er. Man ska jag åka runt fisken eller? Men pumpa på nu, nu måste vi in. Ja, men han kan inte. Nej, det går inte. Känner du gäddryck eller känner du öringknyck? Det är bara tungt. Det är bara tungt. Du tar en lina igen. Fan, är det en mal eller? Tobbe, nu får du sluta skämta här eller? Jag har inte tid med detta. Jo då, det har vi. 70 fot kvar. Nu kommer den här August. Ja. Fightar vi fortfarande. Det är inte så att du bara hänger med. Nu! Ja! Gädda! Nu är det en stor gädda här. Riktigt fin gädda. Den är grisig. Men det är Tobbe som är så långsam här. Jag tycker han ska pressa på. Det är ändå 24 timmars challenge. Gäddan är ju liksom vår enklaste art, Tobbe. Nu får du ta in den. Lina kommer. Jag säger så här. Om jag pressar mer så går linan av. Det är inte så att jag inte vill. Det är inte så att jag fegar med den. Ja, det var det. Alltså titta på spöböjen bara. Han smalt hela draget. Oj! Gädda, check! Ska vi ta och kolla på den? Den var större än vad jag trodde. Titta August! Vilken gädda fångad på Vättern. Bonusfångst. Men jag tror vi måste kroka av denna snabbt och i med den. Ja. För vi måste ha en laxöring. Vi mätte den och det var 105 centimeter. Så kanske tävlingens längsta fisk. Hej då med det! Ja, hon drog ner det i djupet. Snyggt Tobbe! Tack! Vi måste bara säga här att jag frågade förut om det var vanligt att man fick gädda här när man trollade. Och vad sa du då? Jag har fått 5 stycken på 5 år, så det här var den 6:e gäddan på 5 år. Och sen så får vi den nu när vi har artjakt. Så vi behöver inte fiska gädda längre. Nej. Det betyder att vi kan trolla lax och öring lite längre. Ja, vi måste göra ett försök för att få dem. Det måste vi. Vi har trollat i 2 timmar och 20 minuter och har röding check och gädda check. Så nu är frågan, vi vill ju så gärna ha en öring eller en lax. Och nu har vi ändå fått en gädda så jag tror vi kan lägga en halvtimme till. Ja, alltså vi lägger det åtminstone. extra. Ja, extra. Extra. Så vi sa att vi skulle trolla till 3. Så nu kan vi lägga på, nu kan vi trolla 40 minuter till. Sen lägger vi på en halvtimme minst. Vi tänker när vi ändå tagit oss hit. Det är liksom våran möjlighet här att få en art som absolut inte, jag tror inte de tar en lax. Alltså, då får de åka långt och så vi har chansen på den tänker jag. Hittills är ställningen lika. Båda lagen har fångat 2 arter. Klockan 6 ska de ringa varandra och rapportera hur många olika arter de har fångat. Det lag som har fångat minst antal måste som straff åka ut till valfri pizzeria där de ska välja ut en person som ska äta 2 pizzor. Laget får inte fiska vidare förrän straffet är avklarat. Det här innebär att om man inte vill förlora tid måste man verkligen tänka på hur man lägger upp taktiken. Edvin och Sara har försökt på en gös ett bra tag, men det har inte hänt mycket i deras spön. Ja hörni, det var svårare än vad vi trodde med gösfisket här. Och klockan är 3 nu och det är 3 timmar kvar till klockan är 6 och då är det första telefonrapporten. Och vi tror att för att slippa straffet så måste vi ha typ minst 5 arter. Så därför måste vi lägga ner alla spinngrejer, åka tillbaka dit vi har mäskat och försöka dra upp några nu. Fort innan rapporten så vi slipper gå och äta jättemånga pizzor. För det har vi inte tid med.
Så får vi se om vi kanske tar gösen lite senare eller någonting. Ja, vi lämnar gösen och sen får vi kanske knäcka den sen ikväll när det blir mörkt alltså. Ja, man har ju sett på Sander Pro nu att de tar dem ju i mörkret. Så vi får se, det kanske blir värt en chansning. Kom igen laxen, nu vill vi ha dig med. Bara smäll på nu, smacka på ett riktigt laxahugg. Nu är klockan 20:03 och vi har sagt att 15:30 så plockar vi ihop. För att vi har gett det här lite mer extra än vi egentligen har tänkt. Vi har gått över tiden med en halvtimme ungefär. Så vi har redan nu spräckt vårt tidsschema. Det har känts så hett som det kan hugga på en lax eller öringnäsa, men det har ju inte skett. Det ser inte jätteljust ut för att få en till art. Tyvärr. Man kan ju undra också hur det går för Edvin och Sara där. Jag tror att de nu har 4 arter. Tillbaka vid ån igen. Och vi har packning. Det ser ut som vi ska ut och campa. Alltså, vi har 7 spön, 40 stolar, 30 väskor. Alltså, vi har så mycket campingutrustning här som man behöver när man ska ut och meta så här många olika arter. Så nu är det bara att börja bära, Sara. Nu måste vi ner till ån och börja steppa upp det här gamet lite, för vi ligger efter känns det som. Blir man en packåsna då? Framme på mäskplatsen igen, jag ser att löjna, de är uppe i ytan så här, det blir ringar, de är uppe och kokar och äter. Så nu tror jag det blir lätt här. Jag ska ta ett 4 meter sån här toppknutet metspö, ett metertackel med en jätteliten krok på. Och sen ska vi ta maggot som bete. Så nu tar jag och riggar upp det här. Sen drar vi en löja direkt, Sara, för det här är ju ingen match alltså. Skynda nu, klockan bara tickar och tickar och tickar. Och löjorna går väldigt ytligt här, så jag sänker djupet till så här bara, typ 30 cm under ytan bara. Och kolla in den här kroken. Jag vet inte ens om man ser hur liten den är. Den är liten. En liten maggot på där. Så, nu. Det gäller att smyga fram lite här, för de här är lite skygga. Jag kan ta en här inne till och med. Jag satt den. Det är mört. Mört är det. Åh jävlar. Mört. Åh jäklar. Yes. Ja, det tog typ 2 sekunder kanske. Kolla. Här är en mört. Så nu har vi 3 arter. Art nummer 3. Snyggt, men ta en löja då. Ja, mörten klar. Check på den. Dröm. Nu tar vi en löja lika fort här. Snyggt. Varför tror jag det kortaste metspöet når ju inte? Så att de blir skrämda av flötet här. Ja. Där. Ja, yes. Löja va? Ja, det är löja. Det är löja. Den är silvrig. En silvermött. Yes, helt plötsligt har vi 4 arter. Från ingenstans. Kolla, 2 snabba ilägg. Och vad tjock det var, ser du det? Först mört och sen löja. Så nu har vi 4 arter. Nu är det dags för dig, Sara, att kasta i och försöka få brax och sarv och färna nu. Lätt. Det är de som vi kommer ta här, tror jag. Snyggt, det där gick bra. Vi fick 2 arter på typ 3 timmar och nu 2 på typ 1 minut. Det är så man jobbar. Kolla vilken fin löja. Ser ut som en mött fast den är lite silvrigare. Och tjock var den med. En redig grislöja var det. Vi tar väl och releasar den här lilla polan här. Kör vidare, Sara. Nu är klockan 3:30, så nu kan vi inte lägga mer tid här, utan nu måste vi plocka ihop. Tar vi och river då. Skynda August. Snabbt ska det gå. Snabbt. Det var grymt att leverera en röding efter bara 14 minuters fiske. Tyvärr så blev det ingen lax eller öring. Det var mycket mer osäkert. Och om ni vill åka ut med dig, vad ska man göra då? Man går in på trolling.se och mejlar eller ringer. Men nu August, Spring och kör vidare. ska vi springa? Nu springer vi. Ha det bra, tja! Okej, och nu ska vi försöka ta brax, och för att sålla ut de här supersmå så kommer vi nu ta typ 4 maggots och trä på. Så att det blir en liten klump, och sen så... Där kommer braxen och smackar på. Alltså titta på det här, och så tar vi typ 3 till, så kommer det vara gött. Du kommer dra en stor färna nu, Sara. Tror du det? Du har aldrig fått färna, va? Nej, alltså... Det är nytt PB då ju. Ja, sarv tror jag heller aldrig har fått. Nej. Så. Ja, det blir många PB:n kanske. Du, det kan det verkligen bli. Nu är det en liten grisklump här som kommer att ta stora braxar. Så på den här har vi lite vikter på för att braxarna och färnorna är närmare botten. Så vi kommer ta det här med ett vanligt kastspö och faktiskt kasta ut en bit ut i mitten där. Flötmeter på kastspö här. Släng ut. Där. Jag vevar in lite. Jag tror de står... Mäsket kommer ju typ så här en bit in där ju. Ja. Nu ligger du hett där, Sara. Oj. Jag kommer hugga nu, tror jag. Där kan det vara ett hugg. Ja. Nu är det fisk. Nej. Det var nog, tror jag.
Där ja. Nu så. Där ligger det helt perfekt. Lyft lite så du inte fastnar i näcket. Så är det. Perfekt. Nu kommer flötet bara sticka. Kom igen nu, Det är braxen. jättespännande. Nu spänner du inte. Nu är det fisk. Du har den! Ja, jag har den! Du har den! Jag har den! Vad är det för något? Vad är det? Veva in! Nej, en mört till! Igen! Ja. Nu fick vi in snärten i alla fall. Sara tog grismörten här. Den var lite större i alla fall. Det var det. Fin mört. Ja, det var fint. Ja, men det är ingen ny art. Tyvärr. Så den får vi ju kroka av och... Släppa i. Ja, men nu har vi fått in tekniken i alla fall. Vi har även riggat upp lite bottenmeter här vi ska testa. Så Sara, du får kasta lite flötmeter här, så kastar jag i ett bottenmeter så får vi se vad som levererar bäst. Verkligen, det är bra att ha flera spön i. Nu ska färnan, braxen och sarven upp här. Ja. När vi skulle gå tillbaka till bilen så tittade jag här jäms med kanten för jag vet att det ska finnas småfisk här. Och då såg jag en hel drös med vad jag tror är spigg under den här båten. Så jag bara kastade mig in i bilen, tog fram i toppmeterna 7 meters, satte på en liten 16-krok. Och sen så har jag med mig maggot, ska vi se om vi kan få en liten, om det är spigg eller vad det är för någonting. Det spelar ingen roll vad det är för art, för vilken art den är så behöver vi den. Så nu sätter jag på lite maggot och sen hoppas vi att jag kan få en snabbt här. Där nere under båten är de, så tar vi, ser om vi kan fånga någon. Ja, jag har den! Ja, jag fick en! Tobbe! Jag hann fiska i max 30 sekunder. Och sen titta, har vi en ny art vi kan checka av. Det här betyder mycket. 3 taggar, då är det storspigg. Och är det 9 taggar, eller småspigg tror jag. Om du har en tagg då? Ja, då är det nog garanterat storspigg. Okej, så en storspigg. Check! Så nu har vi 3 arter. Och nu åker vi vidare raskt till nästa. Det här var den lättaste arten. Nu kommer en rad, han vill se på vår stora fångst här. Vad tycker Shit, du? det var ju nästan större än gäddan. Så vi släpper i den snabbt nu och sen så bara springer vi. Det är sjukt att du släpper i en spigg egentligen. Hej då. Ja, hej då. Detta var helt klart värt det. Om vi bara kunde fått en laxöring också, men man kan inte få allting i livet. Nej, vi fick en spigg och det gick fort. Och en jättefin gädda och en röding. Nu har vi inte tid med detta, nu springer vi. Nästa art som vi ska prova på finns i en liten bäck, men den ligger 40 minuter bort. Så det är bara in i bilen nu och köra fort som pip. Det här är ändå så här koncentration på ett helt annat sätt typ. Ja, det är Nu, kolla! Eller? Ja, nu är det nog fint. Nej, det Jo, det kan vara, men de kan spotta ut. Så då väntar vi. Fort som man väntar. är bättre att vänta tills de Ja, det är verkligen bättre under... att det är borta liksom. Då. Nu! Nu. Ja, nu! Snyggt! Oj. Sara, ta det lugnt, det är gris ju! Oj! Den brax! Vänta, nu trasslar jag in i din Ja, men skit i lina! det, bara dra! Det gör inget, bara... Nu... det är ju en rätt fin brax. Fastnar den? Ja. Nej! Du får gå i Får jag linan? Vi har braxen här. Ja, Han är på! Nej! Den släppte! Alltså vi hade ju grisbraxen på här ute. Men sen det är ganska mycket typ bass och grejer här. Så det är ganska lätt att man fastnar. Och det hände och då lyckades den väl på något vis komma av. Skit också! Den var ju fin! Det var typ så här, nästan 1 kilo Det var stor typ mitt brax. PB-brax. Ja. Men ja, jag vet inte vad. Det finns ju säkert flera här. Och nu har vi verkligen hittat hur man gör och tekniken och allt. Så vi på med fler maggotar och så tar vi grisen igen. Nej, det hände i 24 timmars fjällen, Alltså, Sara. satan! Bommar vi ett poäng här. Ja. Igen bara. Igen, alltså oj. Vi kör med metspö alltså. Jag har ju en. Ja, det är stor. Det är något stort. Det är något stort, Sara. Stor jäkel. Det är brax. Nej. Jag bara slandar här. Och det är gris. Och det är fet också, ta hov. Ja! Vilken art var nummer 5, va? Det är 5. Ja, det är 5. Det är en brax. En liten stund kvar till rapporten här. Och vi ligger på 5 arter nu. Nu släpper vi in och steppar upp ännu mer. Nu har vi kommit fram till bäcken vi pratade om och nu ska vi försöka på en spännande art som kallas bäckröding. Och till det så har jag en liten krok. Ett litet sänke. Och sen bara knyta i toppen av ett haspelspö. Så man drar längs med strömmen, förhoppningsvis nappar det då. Om man kör med en liten maggot eller en mask eller något sånt där.
Men jag har aldrig provat och jag har aldrig fått en bäckröding, så det här blir spännande att se. Kommer vi lyckas? Ja, vi har fått tips här av en av Augusts kollegor att det går mycket bäckröding här. Men varken jag eller August har fiskat tidigare, så det är lite sådär chansning. Men det måste man verkligen göra om man ska vinna sån här tävling. Så jag kör med ett toppknutet 4 meter igen. Och en liten krok där som August, så ska vi väl gå ner och sen så fånga en snabbt här. Så nu kör vi August. Nu tar vi en bäckröding. Och vi måste smyga också för och inte prata för högt där nere. För de är nog ganska lätt skrämda. Nu går August där nere, så jag tänkte jag testar det här nedströms för att testa uppströms. Oh! Jag har den! Jag fick den! Och vad cool! Titta vilken cool den! Jag får min första bäckröding! Art nummer 4 är check efter bara... Den här var sjövild. Efter bara, 5 minuter kan jag max. Max 5 minuter. Och en jättefin liten bäckröding. Så nu har vi 2 stycken olika rödingarter fångade. Så vi tar väl och krokar av den här och släpper i den snabbt. Och sen så åker vi till nästa art. Ja, vi har inget tid att förlora nu här. Vi ska vidare nu här. Vi ska fånga alla fiskar. Om vi tar en titt på resultatet kan vi se att Edvin och Sara har fångat 5 arter och leder därmed med 1 poäng över Tobias och August. Team Brax har kört en relativt säker taktik, medan Team Mört har gått för mer osäkra arter. Något som lätt kan hända är att ett lag fastnar på en fiskart som inte vill hugga och därför måste offra tid från andra arter. Nu har vi smugit runt busken här för att fånga färna. Och då måste man vara lite tystare för de kan vara lite skygga typ. Så nu kastar vi ut här. Och Sara, du har pill, ser du? Nu, vänta. Jag spottar ut. Nu, den är på. Slacka av linan. Nu, den är på. Ja, kan vara botten. Eller, ja, det är nog botten. Nu. Hade du? Leva. Ja, det är det. Jag filmade samtidigt. Hur sjukt är inte det här? Alltså Sara står flötmeter här och jag står och slängde ett bottenmeter så länge precis vid kanten här. Och så skulle vi flötsmeta, så bara ser jag i så här ögonen. De brukar ju se ögonen i och för sig. Men då ser jag bara hur den här färnan bara kommer och hugger tusan på min topp alltså. Och kolla här Sara. Kolla vad han har i munnen. Han har fullt av mäsk i munnen. Han har gått runt där och ätit vårt mäsk så att mäskningen funkade. Den levererade art nummer 6 och han har blivit huggd av en gädda. Kolla på denna sidan här. Ett stort hack i den här stacken. Man har överlevt. Fångar vi en sarv nu, då ligger vi bra till inför rapporten. Vi släpper i den här då. Gör det. Hej då lilla färnan. Får åka hem och växa till sig. Jag tror vi ligger bra till nu i rapporten. Nummer 6. Nu måste vi ta en sarv. Jag vet inte riktigt hur vi ska göra det. Men jag tror vi ska bara fiska på som vi gör typ. Ja. Och bara försöka lägga ut här och bara köra på. Vi kör. Nu är vi här vid platsen där vi ska försöka fiska elritsa. Och det är bara en kvart till rapporten, så vi vill verkligen skynda oss nu. Så det är bara för mig att rigga upp här fort som attan. Elritsa är en art som man oftast fångar väldigt snabbt. Vi vill inte slösa tid på att åka och köpa pizza, hur gott den är. Om vi har 5 arter så känner vi ändå att då är det en rimlig chans att vi slipper att köpa pizza. Nu är det ju extremt små fiskar där. Så jag försöker leta en väldigt liten maggot. Och jag är inte helt säker på att det nästan är för stort med bara en hel maggot. Så jag tror nästan typ att man ska... Ja, det är så pilligt. Vad gör? Vi har den! Men vilket mothugg! Det var det sjukaste mothugget jag har gjort tror jag. De är ju inte stora. Titta vilken fin fisk. Vad tjock! Faktiskt. Oj, nu lossnar den där. Här har vi den. Den lilla elritsan. Inte stor fisk. Men det är en fisk och den är viktig. För det här är vår 5:e art och vi kan känna att vi har gjort allt vi kan i vår värld nu. Elritsa, check. Nu åker den lilla krabaten tillbaka här och jag har ett vattenhål här nere. Sådär. Wow, det där skötte vi bra. Vad gör vi nu? Ja, vi åker väl, vi åker vidare eller ska bara, snart rapportdags här. Den där rackarns sarven, alltså vi kan inte lyckas få sarven. Fisket bara tvärdo här, det kom in en gädda och bara försökte typ hugga efter mitt flöte eller någonting. Vi kan inte lägga mer tid här, det är snart rapport nu. Vi kommer inte hinna få en sarv tyvärr. Vi kommer packa ihop alla grejer här nu, gå tillbaka till bilen och göra oss redo för rapporten istället.
Sen efter det så ska vi återuppta gösen och försöka knäcka gösen här på kvällskvisten. När gösarna blir lite aktiva här. Det är bara minuter kvar tills då båda lagen måste ringa varandra och avslöja sina resultat. Tobias och August fortsätter diskutera olika möjligheter och väger in risker mot varandra. Nu är frågan vad vi ska göra härnäst. Vi ska åka ner till kusten och fiska lite allt möjligt där i en å. Å ena sidan hade det varit skönt tycker jag att säkra några arter här hemma. Den här ån, det enda som är säkert, det är en art och det är björkna. Vad säger du? Resten av arterna är osäkra. Den enda som är säker och vi sticker och ska åka 2 timmar. Vad tror du på det? Enkel, så ska vi 2 timmar tillbaka igen. Men det är också gambling. Vi kan få brax, vi kan få sutare, vi kan få id. Id kan inte Edvin få här uppe. För vi tror att han fiskar i detta området. Men vi kan också gå bort oss totalt. Och Ja. det är inget bra. Men det är 2 timmar för en björkna. Och jag hoppas att Edvin och de har fått 4 fiskar. Vad tror du då? Ja, de har nog fått 5 eller 6. Jag tror att de har fått 6 arter redan. Vad tror ni? Tror ni att vi leder vid det här laget? Eller att, ja ni vet kanske. Nej, de vet nog. Vi ringer dem nu så vet vi också. Det gör vi. Hallå, det här är Team Mött. Vi har fångat 5 stycken olika arter. Vi har elritsa, spigg, bäckröding, gädda på hela 105 cm och en röding på 2,6 kilo. Oj, snyggt hörni! Nej. Vad sjukt! Okej, nu kommer bomben här. Hejsan, det här är Team Brax. Och vi har fått 6 stycken fiskarter. Nej! Än mer! Vi har fått gädda, abborre, mört, löja, brax och färna. Ja, Ja, bra jobbat alltså. Bra jobbat. Så njut av Bra pizzan då jobbat. hörni. Ja. Ni åker på Pizzorna. straffet. Ja, bra kämpat, bra kämpat. Bra För kämpat båda hörni. lagen. Kör hårt. Nu, Ja, kommer gör ni, det. nu blir ni sinkade. Jajamän, Ja. ha det gött. Hej hej. Det var en art! En art, men jag tycker vi har gjort så Ja, bra det- grym grej här. Vi hade inte förväntat oss 5 arter nu. Plus de där arterna, Ja, de där kommer vi plocka. ja de där som de har fått. På den tiden också. Ja. Så det hade vi gjort med. Det hade vi gjort. De har problem nu. För de har kommer slut inte... på idéer, tror jag. Ja, de kommer få lite till, men de kommer inte få bäckröding. Inte Nej. röding. Alltså vad skönt. Vi slipper straffet och vi kan fortsätta med vårat... Våran plan? Ja, Ja, alltså vi var lite oroliga så här. Fasen också, räcker det med 6 stycken? Räcker det? Jag var så lite orolig. Och så fick de 5! Så Men alltså vilka konstiga arter. Det är inte bra tecken, vet du varför? Då har de alla de här kvar. Ja, exakt. Imorgon kommer de ta de här vi tar nu. Vart har de tagit spigg? Inte spigg. Inte spigg heller, så vi har Nej, 3 arter som de inte kommer få. Som är svåra att fånga. Men våra är lätta att fånga. Eller de som de har fångat är lätt. Alltså det är inte superlätt, men ändå lätta. Alltså det är bra nu för nu blir de sinkade med straffet och vi kan fortsätta. Men Det är de... sant, men vi kommer aldrig kunna ta bäckröding liksom. Men det är inte över än. De Det är kanske inte inte. hinner ta de där fiskarna imorgon och då kan vi fortfarande vinna. Verkligen. Vi leder Nej, det ju är nu, inte liksom. över. Vi måste åka och käka vi måste pizza, käka pizza nu. så, vi Det är hinner, bråttom. så vi kan ta upp tältet innan det är mörkt. Vi ses i bilen. Vad skönt alltså, klockan är lite över 6 nu och vi slipper straffet. Vi kan bara fortsätta på vår plan nu. Ja. Vi sitter i båten här på land, redo att bara sticka och vi ska möta upp en kompis. Vi har ungefär en timme att köra nu till en riktigt bra gössjö. Vi kommer få en gös där. Så vad gör vi Sara? Vi springer in i Alltså bilen. nu ska vi gasa fort härifrån medan de äter pizzan. Vi ska och så- gasa så... jättefort men absolut lagligt. Så nu över ja. till pizzan. Över till pizzan så ses vi med en gös sen. Den första episoden någonsin av 24 timmars fighten är slut och tillsammans har lagen fångat 10 olika arter. Enda arten båda har fångat är gädda. Se till att prenumerera för att inte missa nästa episod och tryck på gilla-knappen för fler arttävlingar. Vi kan redan nu avslöja att i nästa episod kommer ni få se båda lagen växla upp ännu ett snäpp och utmana sig själva. Speciellt då de blir tvungna att fiska på nattetid. Det vill ni inte missa.